Hej och välkommen till Sundhult. Det är det här jag ska testa att göra idag. En H-brace eller H-brygga för stängsel. Det jag försöker göra idag är alltså någonting som man använder för start och stopp till stängsel vid en öppning eller som i det här fallet vid ett hörn för att det ska hålla bra. Och då tänkte jag testa att göra någonting som jag har sett att nya zeeländarna ofta gör vid sina stängsel som ska vara riktigt hållbar. Så får vi se om jag lyckas. Eller ja, ni ser ju att jag har fått upp någonting, men jag ska berätta hur jag har gjort det här nu. Jag håller på att göra om hörnet vid strandremsan med en så kallad H-bracket. Den bygger på att man ska ha en stötta här emellan de här två. Avståndet från själva hörnet till den är viktigt att det i alla fall är längre än vad tråden kommer vara ner till marken. Så det avståndet som vi har ner till marken upp till tråden, minst det avståndet, gärna mer, ska det vara mellan dessa. Och det jag ska göra nu, det är att borra ett litet hål där. Sätta in en tapp där. Och då borrar vi ett hål i den som inte går helt igenom. Och sen ska den in i mitten på den. Sen har vi lite längre här som vi då borrar ett hål rakt igenom den här regeln eller den här stolpen här som ska in i andra änden där. Och därefter så drar vi en tråd, järntråd, från längst ner där upp till överkanten där och spänner med en trådspännare så att den dras ner mot marken där, vilket gör att den här överliggan som kommer att ligga där kommer att trycka mot denna stolpen så att när vi belastar, när vi spänner tråden åt andra hållet, så kommer det här att ta upp krafterna. Och då är det som sagt vad det viktiga är att vi har en längre sträcka, den sträckan där. Vi måste ha en längre sträcka här emellan, för annars så blir det så att krafterna kommer göra att stolpen lyfts och att det inte blir lika stabilt. Först ska jag kapa den här så att den blir lagom lång. Ha in den emellan. Borra halva eller en liten bit in där. Borra in i centrum där. Sätta fast den emellan. Och så borra rakt igenom hela vägen in i den där. Och så banka in den andra tappen. Och som tapp nu så har jag bara använt en M8 gängad stång för att testa det. Så där. Nu har jag gjort ett hål här. Och jag har gjort ett hål där. Nu är inte den här helt bra för att den är lite vriden jämfört med den stolpen. Vi får se hur det går. Sätter vi in den här. Hammare. Sätter vi på den så. Och så trycker vi in den där. Ska vi se om det går. Så. Och så tar vi ner den här. Så ska vi ha den någorlunda i våg här sedan. Sådär någonting. Borren nådde inte så långt. Jag får ta lätt och borra i ett hål där också. Nu är det ett hål där. Och det är ett hål där. Ska vi se om vi kan passa ihop det igen. Nu ska vi ha den här lite längre. Som ska räcka igenom där då. Och har man ett riktigt långt borr så kan man ju bara hela vägen in. Jag satte en krampa där. En krampa på baksidan nere vid marken här. Och har tagit igenom en tråd. Satt en trådspännare i mitten här. Ändknop här på den. Behövs alltså inget verktyg för att kapa den snyggt jämte där.
Så nu är hela konstruktionen superstabil här. Så vi kan nog göra på det här sättet. Nu ska jag göra en likadan, eftersom det är ett sånt här hörn, så gör jag en likadan där borta också. Det blev lite snett där. Det var ju så att det var stenar där nere i marken, så att stolpen, jag kunde inte riktigt bestämma hur den skulle gå när jag slog ner den, men det gör ingenting. Det är riktigt stabilt här. Det här hörnet lär hålla, och jag gillar att vi använder stängselstolpar som vi har tagit bort på andra ställen av olika anledningar, så vi kan använda dem igen. Perfekt. Den här modellen tänker jag göra mer av. Så hoppas jag att ni har fått något tips där, och så säger jag hej hej från Sundhult.